Vi tar de här killarna. Ja, var är din tank då? På kartan. Nej, jag kan inte hoppa in i den. Nej! Nej, hopp in. Ja, kör vi. Du ska ta i eller? Kör. Jag tror att du inte ta i. Jag hade också sagt så. Var det ni där eller? Ja. Kanske. Jag tror jag ser den, de är höger om oss. Ja, jag ser. Han går höger, han går höger. Ja, jag ser dem. Träff en i alla fall med en bit i dag. Ser inget. Titta bakåt. Titta bakåt. Titta bakåt. De är bakom. De är bakom. Ser du inte ens? Va? Shit! Jag hoppade ur för jag skulle repara, så var de på mig. What the fuck? Åh, oh, så folk var de sitter och kampar i det här. Holy shit. Åh jävlar, här var det många. Nej, jävlar. Missade man första rocket.